Då njuter vi av Louise Torgersen nu då, från Fjärås här utanför Göteborg. Och Alicia, guld i juniorklassen. Oerhört snabbt ekipage i omhoppningen den här, måste jag säga. Och kul att skåda svensk framtid. Hur är det då? Det är in på Skandinavium, fullt med folk på läktaren och rätt bra tryck där inne. Det är mäktigt att rida in och säga dess namn. Och det är en stor känsla, det är ganska coolt. Och det sitter andra juniorer hemma och tittar som också drömmer om det här. Har du något råd att ge om man vill komma till den här nivån? Man måste ha självförtroende, man måste tro att man kan vinna. Jag brukar tänka att alltså jag kommer vinna allt, då kanske jag vinner lite i alla fall. Man måste tänka så. Louise Torgersen!